Gott nytt år! Ja, välkommen till en ny video. Ja, välkomna ska ni vara. Och hoppas ni har haft en bra dag hittills. Eftersom idag är det snart ett år sedan 2016 började. Och det var inte igår. Nej. Det var det verkligen inte. Men det har gått snabbt detta året. Och för att göra ett fint avslut på det hela så tänkte vi tar lite frågor. 5 frågor var. Jag får 5 frågor av dig. Eller ja, som jag ska svara på. Fakta om han alltså. Och så får han samma av mig. Och om man gissar rätt, då får man en dumle och bara äta upp liksom. Om man svarar fel, då får man den här grejen, ja kanske här eller ett i ögat eller någonting eller något ja. sånt. Ja, så Du ska fixa frågor du. jag ska fixa frågor så du kan prata lite under tiden. Ja, vad finns det att prata om? A few moments later. Okej, nu är det dags att börja. Eftersom, ja, jag är äldst så jag får testa. Ja. Okej, då tar vi ettan här. Nej, jag säger frågan så här. Okej, du säger frågan till mig. Ja, det är nog bäst. Första frågan som är om mig då. Vilken månad fyller jag år? Jag tog det i november. Rätt! Ja. En Dumle till dig. Grattis! Och detta är i samarbete med Dumle. Köp Dumle. Jag skojar. Detta är inte i samarbete med Dumle. Så bränn upp allt Dumle har. Ja, jag vet inte vad jag sa det. Ja, då är det inte. Du har 1 poäng. 1-0. Vad hette min första YouTube-kanal? Var är Get Lucky TV? Nej. Nej. Fortsätt gissa. Nej, jag har säkert hört det någon gång, men jag kommer inte ihåg det. Börjar på H. Happy Feet. Nej, jag vet inte. Helgin 00 Z. Just det, ja. Det var väldigt länge sedan. Det var väldigt länge Det sedan. var väldigt länge sedan. Och just det, nej! Nej! Oh my god! Jag glömde bort! Varför vill du ha den? Jag börjar här. Jag har aldrig gjort det så jag har ingen aning hur det känns. Då tar vi Men det där. ta så här. Och så kör så. Okej. Jag har ingen aning om du... Är du beredd? Åh! Så, nu är det lite. Lite bra. Det kändes typ inte. Det kommer ingen blod i alla fall. Om vi trycker lite. Nej, det kändes inget. Det är bara 2 hål. Så ska vi ta i... Nej, det är inte. Ja, det känns inte. Nej, ska vi ta en till då? Nej, men vi sen. Ja. Nej, inte här. Vadå? Här går alla blodlådor. Ja, det är ju det som är nice. Vad fan är du för emo? Okej, vi tar i handflatan då. Ja. Ja, i handflatan. Att jag tar upp scenen på handen sen för jag vill börja lätt. Ja. Har jag någon gång haft ett husdjur? Ja. I sådana fall vilket? En katt. Nej. Fan. En kanin. En kanin. Eller 2 kaniner faktiskt. Holy shit. Vänta, vi tar ett lite kort break här. Nu är vi tillbaka. Nu Ja. har vi fyllt på denna. Så du Jag har redan tagit min här och blöder. Gör du? Ja. Och det gör jag med! Fan, det här gjorde inte ont för 5 öre alltså. Nej, du får utmana lite mer. Ja, nästa fråga. Ja. Det är du ja. Den här tror jag du kan. Vilken level är jag på i GTA 5 online? Det sa du förut. Ja. 13! Ja! Oh! Dumle. A double to me. A double to me. Holy shit. Kolla här. Hur många syskon har jag? Du har en syster. Har jag det? Ja. Du är helt säker. Ja. Fel. Hur många har Jag du? har en brorsa också. Ja, vart är han? Nej, jag skojar. Jag har bara en syrra. Ja, 10 Så, poäng. a double to you, not a double to me. Okej. Nu är vi på 3:e frågan. Ja, nu är det svåraste frågan. Åh nej! Vad är Linus baklänges? Vad sa du? Vad är Linus baklänges? Så
Gunhild. Ja. Nej! Oh, scheisse! Fan, det var, jag kunde det, eller jag gissar ju bara. Jag fick lite adrenalin i kroppen så jag var tvungen. Nej, Okej, det här kan vara lite klurigt. Vilken är min favoritårstid? Hösten. Nej. Det är en del det också, men min favoritårstid är faktiskt våren. Ja, för att jag egentligen gillar hösten, vintern och sommaren och våren. Jag gillar alla. Men varför jag gillar det är för att det är en sån god frisk luft ute. Det är lite så här kallt och lite mysigt och lite så här. Så våren är min favoritårstid. Sen så gillar jag faktiskt sommaren mest. Sedan. Så vad sa du? Hösten, ja. Ja, jag trodde du fast för år. Here's is your... Vill du ha den där? Ja, så jag fick göra en ordentlig. Okej. Det är det! Jäklar vad Kändes det? Nej, det kändes inte mycket mer än den innan, men det var liksom... Det kommer börja klia, för det kliar i min. Okej. Jag tror det kommer blöda en del däremot, känns det. Ja. Jäklar, jag tror muskeln för sig. Det känns inte som att de tror att vi stoppar in såna här grejer nu. Nej, men kolla ifall Lukas ska zooma in med sina magiska editingkrafter. Ja. Men jag har inte lärt mig att zooma än. Det är därför jag gjorde precis det. Jag skojar. Skit i det. Varför säger jag så konstiga saker? Nu är det min. Den här hopparhökan. Du behöver inte säga exakta modellen här, men Modell. vad är det för modell på min båt? Du har varit i den. Motorn är väl en Yamaha? Ja, det är bra. Är det? Ja. Oh! Men det är inte modellen på båten. Nej. Du la ut en bild på din Instagram där du saknade din gamla båt. Den fina Grande. Ja, det är Grande. Det är en av mina båtar. Det duger. Oh, shit! Shit alltså. Shit. Okej, Okay, nice. Lukas. Ja, just det. Men jag tar den efter för jag är lite törstig. Vilken var min första video? Det var när du var och kollade på militärbåtar i Stockholm. Bra! Jag trodde inte du skulle klara om den Men faktiskt. jag var inne och snokade lite när jag såg att du hade börjat lägga upp. Ja, för att jag trodde du skulle svara Dan när jag stod här inne i köket, ja. Men Dan med militärbåten är faktiskt rätt. Och Dan är nog den sämsta videon. Nej, inte sämsta, men lite... Den la jag ut för att känna liksom hur det är för att lägga ut. Och jag la liksom... Det är ingen redigering eller någonting. Det är bara musik. Och jag la ut den från min mobil. Så jag tog en film från min mobil och la ut den liksom. Det är därför det är såna här svarta kanter på sidorna. Nu vet ni det. Fortfarande 10-10. 10 av 10. Och så nu är det nytt. Nu är det en sista fråga. Klarar Lukas av att åka vattenskidor? Men det vet väl jag det. Ja, det är det som är meningen. Alltså, jag är väl sådär på det. Va? Vad var det där? När vi skulle köra vattenskidor i somras. Ja, alltså jag klarar inte det jättelänge. Okej, jag säger nej på den. Ja. Du fick åka ring bakom båten istället. Ja, det blev så. Och den videon har du lagt ut. Och den länkar jag här nere faktiskt. Nu tycker jag du ska lägga in klippet och du ligger och skriker i ringen. Okej, Linus. Det blev 4-3 till mig i den andra videon. Men eftersom jag är så himla snäll så ska du få göra ett straff på mig. Jaså? Varför? Du ska få ta den här i örat. Va? Du ska få på örsnibben här. Ja. Okej, nu är vi redo här. Shit, det är så jävla läskigt. Vänta Lukas, jag tror vi kör. Går det att få in hela? Jag vet inte. Aj. Okej. Hittat med dig. Är det bra i videon? Det är så jävla läskigt. 3, 2, 1.
Nej, det kommer inget. Nej. Okej, då kör vi här igen då. Åh, det här är lite läskigt alltså. Okej, är du beredd? Mm. Vänta, jag ska dra i det lite så. För de är bra. Okej, 3, 2... Åh, shit. Ah, shit. Vänta, vi är på huvudet lite. Så ja. Och då ska vi bara... Mysigt. Här har vi det. Det ultimata. Alltså det gjorde liksom bara ont i början när du klämde. Sen gjorde det ont lite efter då. Okej, nu är vi tillbaka här. Nu blöder mitt öra lite här. Och den här är helt blodig. Om ni ser det. Det kanske ni inte gör. Ja. I alla fall. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Och så får vi alla ha ett gott nytt år. Så får ni gå in på hans kanal. Och kolla på den, prenumerera kanske. Eller kanske ni ska. Där Lukas kommer vara med. Troligtvis när som helst. Om han inte redan är med. Ja, jag är med. Men vi har faktiskt en liten överraskning till er. Men den kanske inte kommer ut riktigt än. Ja, vi har en liten överraskning till er. Men den är inte riktigt klar. Så den kommer ut någon gång efter nyår. Ja. Då, ja, vi syns då. Men tack i alla fall för att ni har kollat på den här videon. Om ni gillar får ni gärna ge en stor fet tumme upp. Om ni gillar ännu mer och gillar att se mig och gillar att se dig, då kan ni ge en prenumeration. Ja. Och trycka på den här ringklockan där så att ni ser aviseringar när videos kommer ut. Ja. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Ha ett gott nytt år, så syns vi då. Hej då!